Ja. Jag tror att jag har startat ett nytt vansinnesprojekt. Det är så här att de här låtarna, det började ju med att jag skulle spela in några låtar till mina äldre elever för 3 år sedan. Och det var ju med min gamla telefon. Och jag är ju ingen teknikmästare på något vis. Så jag ställde ju bara telefonen på köksbordet i princip och spelade in. Och så fick det bli som det blev. Och ljudkvaliteten är ju jättedålig på de inspelningarna. Så att nu har jag tänkt att sakta men säkert så ska jag byta ut de låtarna. Och den som jag börjar med då idag, det är Vallåtspolska från Orsa. Det går ju att lyssna på den gamla, men jag tänker så här då att när jag har fått in den nya så tar jag bort den gamla. Och du behöver inte märka någonting. Okej, Vallåtspolska från Orsa, vad ska jag säga om den då? Nej, jag ska inte säga just någonting alls, utan den ska bara spela så att du kan avgöra om det är någonting som du vill lära dig. Jag tar den ett varv bara så här. Sätt och man kan ju spela som jag gjorde nu bara på en sträng, men man kan också låta medklingande strängar vara med för att göra det lite fylligare. Men hur tar vi det här vidare? Ja, jag tar det sakta, bara meloditonen. Thank you.
grundmelodin då. Så kan man ju göra så att det låter mer genom att låta medklingande strängar. Nu blev det krångligt, för att då i så fall börjar jag med ett A med lillfingret på D-strängen och lös A-sträng. Och så låter jag lillfingret vara kvar medan jag tar tonen sist där. Det där gick ju inte bra. Alltså A, sis, B. Och där får lös A-sträng vara med då. Där. D och sis. Om det vore jazzmusik så skulle man kunna kalla det för ett D-maj 7. Låter väldigt avancerat. Andra reprisen. D-sträng får vara med. D med lillfingret och lössträng. Strängar, dubbelgrepp, drillar. Samma
mönster, så att säga. Så på det viset är den lätt. Okej. Okay. Nu spelar jag den. Ja, kanske det blir tre varv. Och varierar de där olika sätten att spela. Tack för idag.